Vänersborg kontring här då, ja, kanske 3 mot 3 situation. Det är Kumpoja som har bollen. Han har Nyqvist med sig, släpper till Nyqvist. Nyqvist testar skott i mål. 1-0 för bortalaget Vänersborg. Och ja, det såg farligt ut redan efter frislaget där. 3 mot 3 och den nyttjar dem på bästa sätt. Vänersborg. Det håller Pajnen med skottförsök. Täcksundan av Burval Jonsson håller Pajnen och får tillbaka bollen. Tar sig in i straffområdet. Bollen ligger fri och den ligger i mål. Wiklund gör 2-0 för bortalaget. Den studsade och låg fri ett tag där. Till slut så snappar Wiklund upp och gör 2-0 för bortalaget Vänersborg. Sen har det blivit lite förändringar just på klubborna också nu. Dagens band i mål, det är 3-0! Och vem drar iväg den där kanonen, Hasse? Det är Holopainen, tror jag. Holopainen, 3-0! Jag tror det var han. Du har helt rätt. Ja. Nyqvist. Nyqvist kommer långt, klipper till i mål! 4-0 Vänersborg! Och han får bara glida rakt in där och få ett jätteskottläge. Och det är Nyqvists andra. För kvällen. Eller Vänersborgsspelare. Här då, för det mål! Ja. Det är en superviktig reducering för Edsbyn. Rasmus Skarp, precis som jag sa. Rasmus Skarp, som du var inne på tidigare. Ja. Han hade sin lilla grej som han gjorde där innan han skulle skjuta hörnorna kanske. Ja. Som du kände igen från nu. Och det är Gratchev som skjuter och Svensson tappar den! Hero Löf gör 5-1 för Vänersborg och den där får inte Svensson tappa. Nej, inte i det här läget. När matchen slutar så kommer det inte gå att åka igenom. Vad ska vi se här? Jansson får ett gratis läge. Jansson gör reduceringen. 2-5. Och det är slarv i Vänersborgs försvaret faktiskt. Deras enda slarv. Spelvändning här och här. Ja. Nyqvist. Nyqvist. Oh, vilken aktion av Nyqvist! 6-2 och Nyqvist. Vilken match han gör. Vilken match han gör, tänkte jag precis säga. Hur cool som helst. Ja, har gjort 11 mål i år, Liukkonen. Här kommer han igen. Liukkonen får sitt 12:e i mål! Ja. 7-2 för Vänersborg. Juho Liukkonen gör sitt, som sagt var, 12:e mål för säsongen. Om man blickar framåt lite då, Hasse, vi ska se här först om det här leder till någonting. Ja, det blir ett bra läge av det här. Det blir en reducering till 3-7. Wikblad. Oskar Wikblad, ja, precis. Som reducerar i 83:e minuten. De inte bara får lira sitt lir. Här kommer Vänersborg! Ja, Holopainen. Holopainen 8-3, Vänersborg. Och det var den nerven, det som jag pratade om. Ja, och så har det varit hela matchen, eller andra halvlek här nu.